Ullebulle hade skrivit sagt att det ser ut som en blodpåse. Det hoppas jag verkligen inte. Men vad fan vad svårt det är att filma med den där kameran. Men inte filma sig själv. Jaha, nu har jag ju trasslat in det här. That was bullshit. Bullshit detected. Take precautions. Jävla bullshit. Bullshit level DEFCON 5. DEFCON 5. Ja, det är ett jävla limmande med magneter. Och det säger smack i alla magneter. Jag får ringa till Ulle. Han beskriver 5 sms-svar på mina hemska brev här. Vad fan har hon för nummer? Så är det. Jaha, så där får det. Ja. Ja, tack för att du svarar på mina brev. Hallå? Jo. Ja, hon skrev att hon hade blivit rädd. Det kanske stämde. Hon kanske är rädd för det här nya. Kom hem nummer. Hon vet inte vem som ringer. Så är det nog. Kan ju ringa på en annan telefon.